Och det förstår ju då ganska många att den heter Gamla Brogatan utav en anledning. Och det är ju för att det var också den stora gatan en gång i tiden som då ledde ner till gamla Kungsholmsbron. Just det. Det finns väldigt mycket kvar. Mm. Och det är liksom, det är intressant att gå i de här kvarteren och se att, men vänta, det här är ju ingen som har rivit det här. Så ser man väldigt tydliga brott. Blapp, här. Mm. Här går en gräns. Liksom en väldigt ny modernistisk bebyggelse. Och liksom gammal 1800 till tillbaka till 1600-talet. Ja, men så är det verkligen. Hela den här föreställningen om att de rev hela centrala Stockholm på något vis. Och att liksom att rivningarna är klara. Så ser man så här, men vänta nu. Det är inte så att man rev allting.